Tjena Max Nyman och välkomna till mer Roblox här på Stamstad Extra. Vi har Danne med oss och vi fortsätter precis där vi lämnade av sist, bara några sekunder efter. Så ja, det är precis när jag har byggt ut lite grann och Danne har precis byggt ut en liten yta här också. Mm. Det är samma yta också, men du har skaffat fönster. Ditt ser bättre ut nu bara för att det faktiskt är klart. Jag har inga pengar! Han har restockat så mycket. Vi har inte haft några kunder på 100 år. Fan alltså. Jag har ju en restocker. Men jag har ingen manager, så jag köper in varorna själv. Men det gör ingenting faktiskt, för det blir bara att jag kan köpa in det, men han placerar ut skiten. Fast han är seg som en jäkla seg. Ja, seg. Han är seg som fan. Det gillar inte jag riktigt. Ja, alltså, nu har ju min snubbe köpt in skitmassa, men jag har inga pengar för jag har inga kunder. Jag får dra ner lite saker med Anselin. Dra ner på lite kostnader. Jag ska nog ta bort mitt tak för att kunna få fram vägg. Sälj taket för att bygga vägg. Nej, det är inte bra, Marcus. Nej, det är fan inte bra. Jag vet inte om jag ska göra det, visst. jag har inga pengar. So much room for activities. Fast jag går inte back i alla fall längre. Jag tror inte det är mer än man ska ha manager så här tidigt. Jag tror definitivt inte man ska ha det. Jag tror jag också tar bort min manager faktiskt. Ja, jag gör det. Det är nog onödigt att ha en manager vid den tiden. Den är dyr som fan. Plus att ja, den är dyr. Man har ju liksom ingen kontroll heller vad han beställer in. Liksom. Eller man har ju kontroll, men man vet inte. Man har inte lärt sig balansen riktigt. Nej, exakt. Man måste ha nästan lite leeway för att kunna ha honom. Liksom. Mm. Och nu hade jag fan råd att bygga väggen bara för jag sålde hans bord. För hans dator kostade ju fan 1000 spänn. Eller 1000 dollar. Oj, där är det. Nu börjar min affär gå helt okej. Jag vill också ha ett fönster här bak. Börjar din affär gå bra? Ja, den har 3,8. Så, nu har jag byggt igen affären. Men jag har inga kunder fortfarande. Är det för att man har, om du har öppet tak eller någonting, är det liksom, blir kunderna så avskräckta då typ? Jag får köpa ceiling nu. Jag måste köpa tak. Åh! Okej. Skitsamma. Jag köper fan en... Hade nästan råd med tak hela min. Kan inte folk bara köpa lite mer? Så? Köp fler datorer av mig. Fler tv-apparater och massa skit på det. Men där kunde man köpa Skylight. Oh, varför, cool. Varför säger de I like the lack of filth? Varför säger de så? Ja, det är att det inte är smutsigt. Ja, lack. Fan, vad dum jag var. Ja, det är the lack of thing. Vem säger så? Liksom? Jag älskar saknaden av smuts. Alltså, istället för att bara säga att det är rent. Varför måste man dra det? Jag älskar att det inte är smutsigt. Det finns en motsats till det. Rent heter det. Alltså, det är ju konstigt att de säger på det sättet. Men... I like the lack of filth. Har jag 300 spänn? Jag kan ta och bygga tak. Spara ett. Snälla, ge mig pengar. Jag förtjänar pengar. Det är så lite kvar. Kom igen. Fan, du har 480 spänn. Jag har bara 130. 150 nu. Jag ska beställa in lite iPhones. Smartphones menar jag. Har en ny iPhone. Oj, det var dyrt med iPhones att beställa in. Fan alltså. Någon köp. Okej, nu. Nu börjar hända lite grejer. 170. 200. Gött. Hur? Jag är klar med taket. Är du? Mm. Jag har inget tak. Jag har inte ens golvet färdigt. Men det gör inget. För att det bara flyger in kunder här nu. De vill köpa mina iPhones som jag har lagt upp här på
Nu säljer jag alltså, jag säljer mat, jag säljer mer mat, jag säljer fryst mat. Och så säljer jag datorer och iPhones. Ja. Fan gud. Vad för fan decoration? Alltså skitmassa decoration om att köpa en planta. Jag köpte två plantor. Sådana inga pengar har. Men det är jätteplantigt här nu. Förhoppningsvis ska de plantorna göra så att jag får 1000 gånger mer kunder. Åh oh, jävlar, nu kommer det kunder! Nu ska vi se vad vi kan ha i den här hyllan. Ja. Jag kan ha food candy. Då måste väl folk köpa. Okej, vi köper in lite candy. Jag har minus 10 kronor. Gött. Då ska man köpa in. Jag har noll prick nu. Alltså jag får bättre rating, men förstår de inte att jag är så nära konkurs att det inte är sant? Ja. Det är verkligen inte... Nej. Alltså jag får avskeda min cashier och stå där själv och så får jag sköta shoppen från det stället. Ja. Det kan man lika gärna göra. Jag kan lika gärna stå i kassan hela tiden. Och bara fixa all supply. Men hur? Ja, golv. Jag har fan ingen supply kvar, men ändå... Ändå folk köper, men... Eller, är det tjuvar som snor, typ? Ja, där är Rest Robber. Ja, men vad fan är tjuvar som snott massor? Vad har varit de då? De har en sån här tjuvhatt på sig, du vet. Där, en robber. Jag har ju fan ingenting att sälja nu. Jävlar, vadå? Snodde han mitt skit? Måste man köpa en jävla vakt? Nu har jag ingenting igen. Nu är jag helt totalt fattig igen. Nej, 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 nej. Wait, no. Jaha. Fan alltså. Folk måste köpa nu. Jag har så lite pengar. Alltså jag har ingen stock och jag har så lite pengar. Jag försöker köpa så här. Varje gång någon köper ett videogame köper jag två videogames. Oh. Okej, okay, han köpte, den här snubben köpte tydligen 1000 spel. Han tog hela hyllan. Ja, det, är det du? Nej, det var inte du. Han såg ut som dig. Kan någon annan stå i kassan? Ja, det kan fan. Då har ju vi ett överläge att vi bara kan. Ja, vi kan ju säga till massa andra liksom att stå i våran... Ja, det var en som kom och sopa upp soporna från min shop nu. Nej, jag tror att det bästa jag kan göra just nu är bara stå här i shoppen och bara... Den här snubben kan stå i kassan sen. Ja, han kan stå där. Gött. Nej. Alltså, kommer någon annan fram och säger en kolattack? Marcus. Ja. Vi är... Alltså, vi är rätt fattiga. Båda två. Jag har såhär 0 och 20 kronor liksom. Men hur kan jag få hit fler personer? Förutom köpa en ny parkering, för det kostar ju arslet av mig. Vänta, hur mycket kostar det att köpa en ny parkering? Ja, det kostar 2500 spänn. Ja. Du kan till och med köpa parkeringen vi redan har. Och även den kostar hur mycket som helst. Men hur kan jag få in fler liksom? Kunder behöver... Jag behöver asmycket kunder. Varför kommer inga kunder? Nej, jag fattar inte varför det inte kommer hit heller. Jag har inte ens någonting som... Ska jag få fan ta bort min kassör också? Ska jag ta bort alla mina... Jag ska fan ta bort alla mina... anställda. Ja, jag funderar nästan på att göra det också. Ska jag ta bort allihopa nu? Nu får jag stå här. Plocka upp varorna själv. Så. Ja, du kan säga till en av snubbarna. Eller i och för sig. Ja, han står där nu.
Utnyttja folk som inte får betal liksom. Det är det enda bra med att folk hänger med en överallt i spel. Alltså. Att man kan det lönade det sig till sist. Jag måste ju gå runt här och fånga tjuvar och skit. Det lönade sig till sist. Till sist. Men nu har jag 400 spänn så jag kan köpa mer videogames. Mm. Men alltså, ni kan inte klaga på att det finns lite saker här när ni köper allt så jäkla fort. Jag köper upp hela butiken liksom och så klagar de på att det inte finns. Till ja, i och för sig, jag har ju inget tak. Det regnar in, det ösregnar på alla iPhones. Det är ingen som köper mina iPhones. De badar. Det regnar in på alla iPhones. Okej, men nu kan jag inte gå back. För nu har jag inga utgifter längre. Den robber. Tog han. Jävligt. Okej, box nu då. Nu har jag 1000 spänn igen. Det kanske lönar sig att bara inte, jag vet inte anställa. Ja, alltså jag vet inte vad den här snubben sa nu. Det står, jag du dig. Jag gissar på att det ska vara typ hjälper dig. Men, ja, antagligen. Alltså det är så konstigt. Om det är folk som kollar på den här videon. Så här ser det ut för mig när jag liksom... När jag ser vad ni skriver. Alltså, hälften av orden är censurerade. Så jag har liksom ja, ingen aning vad som händer. Det blir rätt meningslös. Ja, exakt. Liksom. Det är liksom ingen idé att svara på majoriteten av grejerna. Okej, vad ska jag supplya? Jag ska ta och supplya lite... Vi kör lite soda. Mm. Ja, men som det är nu så kan jag inte gå back. Det är helt omöjligt nu. Har du inga... Jag har inga workers alls just nu. Ja, just det. Oh, hur mycket så här kan jag köpa? Ja, ah, det är bara 10 spänn. Ja, ah, men nu kan jag köpa 93 stycken. Order. Så, nu har jag så jävla mycket soda. Så bara... Hur mycket soda kan det vara i den frysen? Jävlar, den är nästan fylld. Ja, den är fylld. Gött. Och så har vi pengar över till att supplya lite videogames. Sådär. What the whole place this is. Alltså, de har så jävla konstiga diskussioner. Bara, oh, vilket helt ställe detta är. Ja. Jävla konstigt. Det ser ut som du står i min kassa för att plopp 95 står i min kassa. Plopp 95. Okej, nu är det dags att köpa in lite... Det känns det börjar gå ganska bra nu. Nej, det är bara en synvilla. Nu är jag osäker på om han skrev att han måste gå nu. För att det står, jag gå nu. Alltså, jag har ju slaveri i min butik. Det är inte så jävla bra där. Men tack för att du står i min kassa och hjälper mig att leva mitt liv. Det är sensuellt. Ja, nu har jag en annan som jobbar i min kassa. Mm, bra. Smartphones. Hur många hyllor har du där du säljer saker? Jag har 4. Fast en används inte. Jag har också 4. Oj, vänta. Har jag inte? Jag har toys. Då har jag köpt in toys. Men inte lagt ut dem. Ja, jag råkade också göra det. Misstaget. Ja, jag har att en hylla. Man måste ju säga vad en hylla ska innehålla. Liksom, eller vad man säger. Ja. Det hade jag inte gjort. Ja, det var en fin bil där. Kan du inte köpa en nalle? Jag har fan 1000 spänn. Det går fan bra nu. Köp in lite mer toys. Sen köper vi in lite mer videogames.
Åh, jävlar, någon har spytt mjölk. Vad fan är de har gjort liksom? De spiller allt möjligt konstigt. Nej, någon står inte i kassan. Crap. Oh, jag har en väldigt trogen kassör här. Min kassör sa bara, jag kan stå i kassan. Och så var han tvungen att gå 10 minuter senare. Ja. Ja, jag har, vad heter han? Wake 31. Som står här. Han är väldigt trogen. Mm. Det är bra en trogen kassör. Mm. Det är en rånare. Nej. Jo, arresta honom från kassan. Jag bara, hej du rånare! Du är arrested, bara. Jag tänkte att jag skulle börja sälja lite skor. Folk har för lite skor. Ja, jag tänkte på hattar förut, men... Så, nu finns det skor att köpa. Det är ju bra. Jag älskar ju rånare bara går in helt casual, precis som alla andra. Bara tar sakerna och går ut. Jäkla rånare. Ja. För fan för alla rånare. Alltså. Försöker råna grejer i en butik som går i konkurs. Ah, vad fan? Vad är det här? Folk kommer in och bara, I want to see a manager. Nej, min kassör har dratt. Ja, oh, shit, vad står där själv? Fast ärligt talat, man kan ju nå allting härifrån. Ja, man exakt. Kan ju det. Man kan ju lika gärna stå där och ha det som sin post. Exakt, det är det jag har just nu. Jag står i kassörskan och sen supplier allting. Mm. Alltså jag hade behövt mycket pengar också för att köpa en parkeringsplats. För det är det jag vill nu. Köpa en parkeringsplats så man får mer kunder. Det här är jävligt. Vad kostar det då? Jag har snubbe köpt en paintball. Så. Parking lot. Åh jävlar, det är dyrt alltså. Eller nej, man kan, det finns lite billigare varianter. Finns det? Den där är väl den du har? Varför kan jag köpa den jag redan har? Ja, du, det var frågan. Ja, vad kostar en ny skylt då? Store sign. Oh, lockar man in fler kunder om man har större skylt? Ja, antar den. Hur mycket kostar den? 1000 spänn. 1000 spänn, fan jag har redan. Snart råd. Jag ska nog satsa på det, se vad som händer. Åh, jag har fått en 4 nu i rating. Jag har aldrig kommit så högt förut. Oh, det har inte jag heller. Du är nära. Jag är nära, ja, men den gick ner precis. Det här är snart skjuten fidget spinner och han ser så jävla not amused ut. Jag har snart 1000 spänn, jag ska fan uppgradera min sign. Har jag 1000 snart eller? Nej, men vad fan? Åh. Folk är sådana idioter för att de säljer, alltså de tar sån tid på sig innan de köper. Ja, exakt. De plockar på sig du 40 spel, ja, hos mig. Sen går de omkring som idioter. Ja, bara håller på dem liksom. Ja, kom igen. Köp nu då. Min köper aldrig. Kan de inte köpa den hela gången? Alltså folk kommer hit och bara, yeah, I wanna see a manager. Det är som att de liksom, om det inte finns någon chef här som styr stället, då vill vi inte köpa. Nu köper jag en sign. Great. Jag också. Så. Köper den för 1000? Ja. Åh, vad cool det var. Hoppas det kommer mer kunder nu. Ja, kom igen nu då. Alla bilar försvann när jag köpte den. Varför skulle tjuven sagt cleanliness is nice? Jag menar, han vill vara artig innan han förstör ditt liv. Ja, men det är sagt. Nu kommer ett gäng här, snubbar. De ska köpa spel. Jävlar, det kommer mycket uva nu. Vad artig när de ska sno. Fy fan alltså. Ja, de vill vara artig innan de förstör livet för dig. Ja, förståeligt liksom. Du har ju fortfarande, du har jättebra rating nu. Oh, 4.2. Ja. Min har sjunkit. Och det kommer fan fler snubbe. Mm, jag vet inte, jag måste säga till här nu. Se till. Han står och hoppar i mitt face hela tiden. Jag ska köpa lite instrument här och lägga ut på min. Ja, lyssnare. Åh! Mm. Oh.
Tack. Jag säljer elgitarrer och tubor och banjos och sånt. Ja, men är det någon som skitit ner sig? Så. Nej, det, jag hatar när det händer. Ja. Jävlar vad folk köper grejer nu. Alltså, nu fan supplyet alltså. Nu fan ser supplyet upp. Jag fattar inte, det kommer inga till mig. Det är helt tomt. För mig kommer det jättemånga. Jag har jättemycket varor. Jag har liksom hur mycket chips som helst, instrument, skor, elektronik, frozen food. Det är två gäster som går omkring här och smutsar ner. Jag antar att de står och så här smyg. Men nu kommer det en kund. En. Kan det vara ett litet kundrace när det kom två kunder? Ja, för mig står det folk i kö. Arrest. Vänta, det är en robber. Jag arresterar honom. Ja. Coolt. Får man pengar för det? Nej, men du får ju tillbaka dina varor så du kan sälja. Han står ju där och snor varor precis som att han ska köpa dem, han går inte till kassan. Men vänta, jag förlorade pengar på det. Hur? Ja. På att ta en rånare. Han snodde den här pengarna då liksom. Han kanske robbar mig när jag kom nära honom. Men för mig kommer det jättemånga, det är asket. Kanske man ska köpa lite mer dekoration. Jag har ingen dekoration längre. Står han utanför nu? Så springer han runt där ute. Så. Men det där är okej. Och om du, vänta. Om Crime Locks ser den här videon senare. Så ett sånt avstånd är okej att stå. Det är lite jobbigt om du hoppar i facet här. Så det är bara gött ifall du står en liten bit från så va? Om du ska stå här överhuvudtaget. Jävlar, det är folk som köper grejer nu. Nallebjörn, alltså. Åh, oh, jävlar, the heist på PlayStation. Eller, ja, OneBlox. Xbox One. Alltså mitt mål just nu är typ bara att köpa in så mycket grejer att hyllorna alltid är fyllda. Och sen när de alltid är fyllda, då kommer jag ju kunna liksom köpa grejer utöver det. Mm. Oh, Robert. Okej. Okay. Jag älskar att jag kan arrestera honom på håll. Ja, du står i kassan och bara, du. Ja, jag arresterar honom därifrån. Nu har jag jättebra rating, 4 av 5. Ja, oh, Robert. Står och arresterar honom på håll också. Ja, dålig rating är en 3,2. Men jag undrar fortfarande om du klickar på vad heter det? Options så kan du välja en låt. Men du kan inte höra låten. Måste skriva in ett custom music ID. Ja du. Oj, det är någon som skitit i hyllan igen. Nej. Det är sånt som händer rätt. Oj, det är någon som skitit i kassan också, men det är inte sett. Så. Så. Nu kan ni köpa skor. Mm. Om ni vill ha så jävla mycket skor. Ja, då köper ni lite böcker. Jävlar, det är många i mina affär nu. Nu måste jag supplya med videogames. Jag tycker det är godare att klicka flera gånger med en varje gång istället för att köpa många. Mm. Det känns som att det händer. Jag förstår inte riktigt när folk går in och liksom bara I love the lack of filth. Är de vana liksom? Är det vanligt i deras omgivning att de går in och det ligger liksom vomit på golvet överallt och grejer? Nej. Är det vanligt i deras omgivning? Det måste ju vara det i tiden.
Men ja, där var avsnittet 25 minuter. Så tack så mycket för att ni kollat. Tumma gärna upp det om ni gillar det. Och så tack så mycket till Danne som var med. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Hej då.